har ammat Bobo i ungefär 14 månader och han 16 om jag får be. Ja, 16 månader och han tjuvsnuttar fortfarande lite på nätterna, jag förstått. Sissi, du valde bort att amma och det, när du berättade om det på din blogg så var det lite som att du hade sålt din bebis till knarksmugglare och köpt heroin för pengarna. Köpt uran för pengarna. Nej, men jag får bara peta in en sak som är lite tabu, eller väldigt tabu, som jag skrev om på bloggen och det blev så här tyst. Jobbig stämning. Det är att, jag hoppas någon känner igen sig. När jag ammade så blev jag lite kåt. Alltså inte på mitt barn. Obs. Men mina bröst. mina bröst är väldigt erogena. Liksom, alla har ju så olika erogena zoner på kroppen. Och jag kunde inte hjälpa att periodvis när han liksom snuttade och sög så triggade det ofrivilligt såklart igång någon så här liten konstig sexuell känsla i mig. Och det blev skitäckligt. Jag var så här. Det här är så på älskling, jag börjar tänka om lite själv i och för sig. När man säger sitter ute på krogen och man hänger fram den ut dit, så tänker jag så här, om jag själv satt på krogen och liksom skulle precis äta en så här fancy pansy middag med min snubbe, äntligen var ute, och så sitter någon och liksom brackar ut med sin där läckande tutte. Nej, jag kanske inte skulle tycka att det var liksom det hetaste inslaget just den kvällen. Mm.